Hej och välkomna till Trollhättan och till Nations Challenge, den ultimata landskampen mellan ärkefienderna Sverige och Norge. Under nästan 2 veckor så har de nordiska grannländerna utkämpat landskamper i 18 olika tävlingar för att kora en vinnare. Förra året var det Sverige som vann, Magnus, men räkna med att Norge är ute efter revansch. Ja, jag har träffat många norska taggade atleter så de vill verkligen visa en annan färg idag. Intresset för Nations Challenge har varit stort på båda sidor gränsen. Förra året tävlade vi 12 olika sporter. I år är det betydligt fler än så. Ja, det är 18 kamper som kommer gå av stapeln så vi har ökat med 6 då. Vad är tanken och ambitionen från er sida med den här tävlingen? Ja, men vi vill växa och kanske framförallt med lite yngre sporter med en yngre publik för att locka hit nya publikskaror mer än de klassiska löpning och rollskidor då. Ska vi lite enkelt förklara hur det här går till? För det är som sagt 18 olika tävlingar med olika poängsystem och olika upplägg. Ja, ska vi ta boxning som ett exempel. Om det går 5 matcher, Sverige vinner 3, Norge 2, då vinner Sverige landskampen och därmed 3 poäng. Skulle det bli oavgjort får man en var, så det är alltså samma räkning som i fotboll för att det ska vara enkelt att kunna förstå. Mm. Och en av höjdpunkterna under Nations Challenge är förstås Alliansloppet, världens största tävling på rullskidor som varje år samlar både motionärer men också stora delar av den svenska och den norska skideliten. Och i år så blev det högdramatiska lopp både på här sidan och på damsidan. Och är de iväg, Alliansloppet 2019 i Trollhättan. Vem tar hem segern? Kan Lindsömskar försvara sin titel från i fjol? Det är frågan. Ja, världens största rullskidstävling sticker iväg här. Nu med egen damelitklass här då, som blir större och större för varje år. Och då frågan om vi ska få en tät grupp här på damsidan. Vi ser att det är inte något stort avstånd. Nej, men det är 4 tjejer. Det är Anna Falk, det är Astrid Öjeslind och det är Maria Nordström och Hedda Bongman som har fått ett 20-tal meter. 10 i alla fall. Ja, här har vi då 2 tjejer tillsammans. Det är Astrid Öjeslind och Linn Sömskar som har lämnat då Falk och Stenseth bakom sig. De har ju 4 tidigare. Det är 2 stycken riktiga giftiga sprinttjejer, Stenseth och Falk. Så att det tackar nog de här 2 tjejerna för att de släpper. För de vill man inte ha med sig in i spurten. Nu är Hanna Falk i kapp! Nu är de 3 tillsammans. Vilken fighting spirit hon har visat nu, Hanna Falk. Stänger den luckan också och kommer tillbaka. Och kan ju nu då ligga där som 3 ett tag och vila upp sig inför avgörandet. Ja, herregud. Nu tror jag inte att hon är särskilt dragvillig. Nej. Anna Falk bakom Sömskar än så länge. Och nu drar hon väl igång spurten lite grann. Det är Astrid Öjeslind som utmanar till att börja med. Lind Sömskar är längst fram till höger. Kan Anna Falk göra Anna någonting Falk nu? Ut. Nu kliver hon ut, Anna Falk. Nu kommer hon. Har hon någonting att sätta emot världsmästaren på rullskidor, Lind Sömskar? Sömskar eller Falk? Sömskar eller Falk? Falk eller Sömskar? Vem är det som drar längsta strået? Det ser väl ut som att det är... Anna Falk. Det är Sömskar eller Falk? Sömskar eller Falk? Sömskar eller Falk? Det är enorm fight. Sömskar som drar det längsta strået, men ja, vilken, det är någon centimeter bara. Vilken tajt uppgörelse det var på detta upplopp. Helt otroligt. Där sticker de iväg i alla fall. Håvard Hagböl, fjolårsvinnaren, och de andra är iväg i Trollhättan. Och då hoppas vi att det går bra här nu. Vi slipper incidenter, stavbrott och annat. Vi ser att det är ganska trångt. Det är många som vill ta sig fram här. Vi har ju flera startled också i här klassen. När vi skickar iväg åkarna här ut på den 48 km långa banan. 3 varv alltså. På 16 km ska avverkas. Hagböl, han är med direkt här uppe. Jajamensan, och det är stakning direkt från start som gäller här. Då ska ni veta att det här är bland den tuffare backen som finns på den här banan. Och den stakar det här gänget. Så det är mycket urkraft i de här åkarna direkt från start. Jag ser ju också att det är flera led, och det är väl ett tecken på att det inte går så där jättefort just nu. Exakt, det är väldigt många med i spets så här långt. Nu är Tagbör där uppe och kör lite grann på en sida också. Mm. Här har vi då ett stort gäng tillsammans.
Men nu är det inte många sekunder förrän klungan har stängt luckan till Chris-André Jespersen. Här kommer de. Oj, oj, oj. Det kommer bli en spännande upplösning. Kommer bli svårt att se exakt vilka åkare som finns med där hela vägen in mot mål. Det är vilt körning in nu mot målrakan här i Trollhättan. Här kommer de. Nu ska vi se vilka det är som drar det längsta strået. Längre bak i fältet finns Andrew Musgrave. På en tredje plats finns Andrew Musgrave. Det är startnummer 81 och startnummer 42 som finns med. 81an, vilken är det? Det är en väldig fart. Det är bra tryck i grejerna. Anton Karlsson kommer på höger sida. Karlsson kommer med en flygande spurt. Karlsson kommer med en flygande spurt. Jajamensan, Anton Karlsson! Och vi har svensk seger. Men efter långa överläggningar så bestämde sig tävlingsjuryn för att diska Anton Karlsson eftersom han klev över och åkte i fel spår den sista biten mot mållinjen. Och svensken förstås mycket besviken. Det var lite olika åsikter där. Jag menar att han går mot mitt håll och jag kommer med mycket högre fart. Jag har ingenstans att ta vägen så därför hamnar jag där ute. Jag vet inte hur mycket jag kan göra liksom. Sen kommer jag ju inte, jag hinner inte komma in igen liksom. Jag tycker att jag går en längre väg, jag tjänar ingenting på det. Det är så att jag kommer mycket högre fart, det är därför jag åker ut där. Segern gick nu istället till Norge och till Kasper Stardås som vann för landsmannen Vegard Vinje. Och på tredje plats Kalle Halvarsson. På damsidan så var det alltså Linn Sömskar som vann efter att ha spurtat ner Hanna Falk och svenskorna fick sällskap på pallen av norskan Astrid Øyreslind. Eftersom Sverige och Norge delade på segrarna även i juniorklasserna så blev det två lika i grenen och en poäng var i Nations Challenge. Ja Magnus, vilken dramatik det blev och mycket diskussioner kring Anton Karlssons diskning. Ja, lite konstigt tycker jag för att det är ett tydligt regelbrott han gör. Jag förstår Anton att han tar chansen för där han är instängd, där kan han inte liksom ta sig fram. Han provar att kliva över vilket man vet som skidåkare att man inte får. Han diskas mycket riktigt ihop med två andra då, så att det blev rätt med att segra till slut. Mm. Alliansloppet är ju också ett lopp för motionärer som varje år samlar tusentals åkare. Vad är det som gör det så populärt? Jag tror precis som Vasaloppet så får motionären åka mot eliten om man får jämföra sig och vara en del av det. Jag tror det är receptet och att vi är sidningsgrundande till just Vasaloppet. Det är det stora tror jag. Mm, och vi ska fortsätta på rullskidor för parallellt med Alliansloppet så avgörs också Sting Hill Race och Integra Sprint Race. Sprint Race körs över 150 meter på en rak bana och här gäller det att vara startsnabb och explosiv. Tyvärr inga norska damer till start så Linn Sömskars seger räknades inte in i Nations Challenge. Det gjorde däremot juniorklasserna där det blev norsk seger i flickklassen och svensk seger på pojksidan. Det betyder att herrklassen skulle komma att avgöra och här hade vi tre norrmän och en svensk vidare till semifinal. Ja, tvåa på VM på den här disciplinen. Han är en av superspecialisterna. Men det är Grate också och han är fantastiskt duktig på det här. Grate, kan han utmana? Det kan han! Bra start på Grate som än så länge matchar norrmannen. Visst gör han väl det och nu trycker de på båda två fram så de är försöker väg. Komma förbi. Kan Grate hålla undan? I så fall har vi en svensk skräll här. Nej, det är ändå Olafsen som tar det. Han kommer tillbaka. Han är Olafsen. Så stark. Helnorskt i den andra semifinalen. Christian Santiago Ankersen mot Hans-Edvard Bragvin Andresen. Ja, det är specialisterna som visar sig fram här. Och vad djupt ner de är i startpositionen. Och det blir nog Santiago här. Det blir svårt att vända på det här. Andresen tappade totalt i starten. Ja, den släpper han inte. Men han ger sig inte. Men det går väl knappt att åka i kappen av sån här snabb kille som Christian Santiago Ankersen. Nu handlar det om herrarnas final. Jostein Olafsen är den stora favoriten. Det var han som vann här i fjol. Frågan är om man kan försvara titeln här i år. Det är frågan. Det är tvåan och trean på VM för någon vecka sedan som gör upp om det här i finalen.
Det är stenhårt. Det är Olofsen som har en liten ledning, håller hela vägen. Han är urstark här. Han vinner till slut riktigt klart. Han försvarar titeln från förra året och det är norsk seger i år igen. Justin Olofsen med Santiago Ankersen som tvåa. Jajamensan, det var ju ingen snack om saken. Han vann här i fjol, han vinner här i år och han kan ju supersprint som ingen annan. Framförallt här i Trollhättan. Jag följt att det har varit en lite tung dag idag. Bommade lite grann i tekniska prologen, men det gick fort ändå. Och så har det varit lite av och på i hitene. Följt att det var bra i första hitet, lite sämre i hit 2 och 3, men i finalen så följt att jag traf ordentligt och hörte också att Christian bommat lite ut från start och då är det svårt och väldigt väldigt deilig. Stihl Race är en häftig utmaning även för de allra starkaste, där åkarna ska klättra 65 höjdmeter på den 1500 meter långa banan. Det blev även här delad på de juniorklasserna och på damsidan så var det återigen Linn Sömskar som såg riktigt stark ut. Ska hon hinna fram och vinna det här? Nu kommer avgörande till Trollhättan. Koncentrerat, fokuserat. Hon har gått omkring på sig. 40 sekunder, det här kommer Sömskar inte att släppa. Här har vi dagens vinnare. Ja, det är spel mot ett mål. Man ser verkligen fokuset i blicken hon har. Hon träffar varje stavtag. Väldigt, väldigt vägvinnande åker hon rullskidor just nu, Linn Sömskar. Linn som öppnade hårt, det såg vi där nere. Hon håller det hela vägen och det blir en tydlig seger här för Linn Sömskar. Som tar emot publikens jubel när hon kommer upp. Ja, kolla den kraften i åkningen och kolla in tiden också. Det är en väldigt, väldigt fin tid de bjuder på här, Linn. Ja, det är tufft. Alltid tufft här i Trollhättan med den här backsprinten. Så. Ja, det känns att man lever. Chansen finns för Viktor Gustafsson. Det kommer bli tajt. Det handlar om sekunder, kanske tiondelar. Här kommer Gustafsson, fortfarande bra fart. Ja då, han ska fixa det här. Gustafsson orkar hela vägen och ledningen är tydlig. Med 5 sekunder, vilken avslutning av Gustafsson. Alexander Dyrberg Ek. Ja, det är frågan ett av hoten. Han är snabb, frågan är om han är lika snabb som Gustafsson. Som ju hade en väldigt bra avslutning. Ja, han måste ha mycket kraft kvar om man ska rå på Gustafsson. Han ser ut att hålla ihop det väldigt fint så här långt, norrmannen. Vägvinnande stil så här långt. Ska vi se här om han inte tröttnar något på slutet. Det här blir tight. 5 sekunder kvar för norrmannen. Det är verkligen en tuff strid här. Hinner han fram? Han är i ledning. 3 tiondelar före. 3 tiondelar tar han ledningen med norrmannen. Vilken fight det var. Här kommer Tagböl. Oj, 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 det blir jämnt på sig. Nu måste han trycka fram alla de sista krafterna. Det handlar om ett sekundram återigen. Tagböl kommer in och han tar det. Han tar det med 1,2 sekunder. Precis som i fjol så är det Håvard Tagböl som är starkast i backen här i Trollhättan. Ja, det var målet det. Men det är... Jag hade rätt och slett förträngt hur hårt det var i fjol. Och det tror jag egentligen var en stor fördel. För jag kom upp i backen här så... Ja, jag skjønte ikke hvordan jeg skulle komme meg i mål, men heldigvis så klarte jeg å dra i land, og det er veldig moro. Du var et par sekunder efter inför den sista långa backen. Var det taktiskt eller hur tänkte du? Nei, jeg føler jeg går det jeg kan egentlig fra start, men jeg tenker jeg skal prøve å ha litt ljus igjen i beina opp bakken der, men jeg kjenner jo at jeg er sliten inne i bakken nå, men jeg tror det er en fordel å ha det lille prosent igjen i sista 100 meterna här och det klarte jag ha idag så då går det. Håvard Tagböl försvarar alltså segern från i fjol. Norskt även på andra platsen genom Alexander Dyrberg Ek och på tredje plats bäste svensk Viktor Gustafsson. Och på damsidan så tog alltså Linn Sömskar en dubbel när hon vann före Sandra Olsson och Jacqueline Lochner. Det här betyder att det blev 2-2 i grenen och en poäng var i Nations Challenge. I sprinten så var det däremot Norge som knep segern och 3 viktiga poäng. Och norsk ledning 5-2 efter 3 grenar. Mm,
Magnus, sprint och hill race alltid två favoriter hos publiken och det här är en riktigt tuff backe att ta sig upp för. Ja, den är tuff för att den har två stigningar kan man säga. Den börjar med en stigning, sen är det plattåkning i några 100 meter och sen kommer sista på 500 meter. Och det är lätt att gå lite hårt i första och sen inte ha krut kvar i sista då. Vad säger du om norske Håvard Taugböll som visade sig vara urstark upp för den här backen i år igen? Ja, men han har ju varit där tidigare och vet att man ska spara lite krut. Han låg något efter vid förvarningen men tog det i sista backen sen. Så det är imponerande. Mm. Vi ska ta en kort liten paus, men när vi är tillbaka så ska vi ta oss an ett par av de nya grenarna. Och då ska de istället åka rakt ner för den här backen. Dessutom ståendes i störtloppsställning på en skateboard. Jag lovar, det vill ni inte missa. Välkomna tillbaka till Trollhättan och Nations Challenge där vi har norsk ledning efter tre grenar med 5-2. Men det är massor av poäng kvar att kämpa om för Magnus. Vi nämnde att ni har utökat med 6 sporter. Gemensamt för de här är att det är lite mindre sporter. Vad är er tanke där? Tanken är att ge de mindre sporter en chans att finnas med på ett sånt här stort event. De som kanske inte hade klarat det själva. Och sen vill vi också ha yngre sporter alltså, som vänder sig till en yngre publik än de mer traditionella då, som löpning och rullskidor. Finns det någon favoritsport som du skulle vilja se på Nations Challenge i framtiden? Jag skulle vilja ha motorsport men i batteriform. Det känns som det i framtiden. Det hade varit superspännande. Motorcykel eller bil spelar ingen roll. Mm, vi får väl se framöver. Och nu ska ni få titta hur det gick i ett par av de här nya sporterna. Och vi ska börja med longboard downhill. Håll i er. I longboard downhill gäller det att ståendes på en bräda ta sig ner för Lambergsliden så snabbt som möjligt. Och i slutet av backen kommer åkarna upp i riktigt höga hastigheter. Tävlingen körs i heatform med 4-5 åkare i varje heat, där vi till slut fick fram en final med 3 svenska åkare och en norsk. Från vänster, Maurits Armfelt. Vi har Adam Persson. Vi har Anders Inde och norrmannen Henning Patriksson längst till höger. Det är 4 åkare som har imponerat den här kvällen. Bra start på Maurits där. Han kommer iväg riktigt fint där på innerlinjen. Adam ligger 3, Anders Inde 2. Och så Henning Patriksson då på fjärde plats. Ja, de 3 svenskarna i täten. Och alla de här 4 åkarna har vunnit samtliga hit under kvällen på vägen fram till finalen. Ja, nu kommer Anders Inde. Han börjar nosa på Maurits. Ja, man ska inte kunna ta sig förbi. Ja, fortfarande Maurits i ledningen. Ja, Maurits i ledningen. Han jagar. Det kommer bli väldigt intressant in i sista klubban. Det är Anders där det kommer att avgöra kanske kan komma. Se, det kommer Henrik på insidan. Det är Maurits som har greppet om här. Kan Inde komma förbi? Nej, det är Maurits Armfelt som håller undan. Och vinner här i Trollhättan. Wow. Det var nära. Det var tajt. Ja, det var en tajt målgång. Verkligen. Men vilken kväll för Maurits Armfelt som vunnit samtliga hit och framförallt då den här stora finalen. Ja, vad säger du Maurits? Stort grattis! Ja, tack så mycket! Så skönt! Så skönt! Väldigt nice! Jag har tävlat jättelänge med de här grabbarna och känns sjukt bra att få en seger alltså. För det är alltid så sjukt tajt när vi racear tillsammans. Så det är skitkul alltså. Jag är så sjukt taggad och glad. Vilket race alltså. Supertajt. Det var ett litet tag där, jag vet inte vem det var, men det var någon som låg och bumpa mig hela vägen liksom. Han kom inte riktigt förbi, men det var nära, men fan, det gick hem alltså. För som tittade på så är det helt galet ut det här. Ja, vad kul. Ja, det är lättare än vad man tror om jag ska vara helt ärlig. Det är, köp en bräda eller på något sätt skaffa en och börja åka downhill eller skateboard, vilket som. Så kul alltså. Det är top of the world just nu. Helt sjukt. I beachvolley fick vi se Sveriges och Norges bästa juniorlag på pojk- respektive flicksidan. Och det var Sverige som dominerade stort. Inte minst här är den tredje matchen mellan Reffel Brink mot Asknes Askeland, som svenskorna vann i 2 raka set. Bra serv och bra försvar från Filippa. Försöker publiken att klappa igång lite grann. Ja,
Och ett jättefint anfall över blocket från Isabel Reffel gör att Sverige tar även denna tredje match. Sverige vann till slut den här landskampen med klara 4-0 i matcher. Footvolley är en sport som kombinerar beachvolley och fotboll. Sporten lär ha uppfunnits i Rio de Janeiro på 60-talet och det blev förbjudet att spela fotboll på stranden, men volleybollplanerna fortfarande var öppna. Här i Trollhättan fick vi se några av de bästa spelarna från Sverige och Norge i en landskamp över 11 matcher. Och om det var svensk dominans i beachvolley så var det Norge som var överlägset i footvolley. Norge vann 10 av 11 matcher och det bjöds på en hel del härliga dueller. Stihl Timbersport är en internationell tävlingsserie inom atletisk trädfällning som kräver styrka, teknik och mod. Sporten har sitt ursprung i Kanada, USA och Nya Zeeland, men har idag utvecklats till en sport med internationella tävlingar världen över. Och i landskampen i Trollhättan fick vi bland annat se Sverige-ettan Ferry Svan, son till Gunde Svan, imponera stort i disciplinen underhand chop, där det gäller att med en yxa kliva en 32 cm tjock stock av poppelträ så snabbt som möjligt. Där är gutta igång, får vi se. Ja, vanvittig frekvens på Ferry där nu. Förut, ja, Vebjørn har kommit gott igång, syns jag. Ferry snur upp där, ska vi se om Vebjørn snart. Där snur Vebjørn. Ferry. Ska vi se. Där är Ferry klar. 23.83 på Ferry. Kom igen Vebjørn. Och kom igen, och ett igen och tänker så är Vebjørn över. Där ja. Landskampen avgjordes i tre olika deltävlingar. Sverige vann samtliga och tog därmed hem tre poängaren. Och efter 7 av 18 grenar så är det nu svensk ledning 11-8. Ja Magnus, det var riktigt häftigt att följa de här nya sporterna som gjorde succé både hos publik och tävlande. Ja absolut, man är ju alltid lite osäker när man tar in en ny sport eller nya grenar, men det gick verkligen hem och det var jätteroligt att se en ny publik som var här som vi inte har haft tidigare. De här longboardkillarna kanske var de som imponerade mest på mig i alla fall, och det här är killar som åker runt och tävlar över hela världen. Ja det är det, de är fantastiska killar och tjejer och idrottsmän som verkligen delar med sig av sin glädje och sprider den. Man känner verkligen glädjen, de känner för sin sport, underbart. Hade du vågat ställa dig på en bräda ner för den där backen? Nej, jag trodde det när jag såg starten, men sista böjen så nej, aldrig. Timbersport var också en häftig upplevelse, och Ferry Svan, Sverigeettan. Nej, otroligt imponerande. Har man någon gång provat att hugga en stock eller såga en stock så inser man liksom också prestationen och den pressen som är. Alltså, det är väldigt små saker som avgör. Nej, väldigt, väldigt häftigt. Bra publiksport. Mm. En sport som fanns med i Nations Challenge redan i fjol är padel, men i år har racketsporten fått sällskap av squash och tennis. Tennisen spelades som en juniorlandskamp i bäst av 9 matcher mellan några av de topprankade pojkarna och flickorna under 20 år. Där vi bland annat fick se Greta Wallin från Sverige besegra Anine Wilberg från Norge med 10-6 i det avgörande match-tiebreaket. Och det var till slut också Sverige som tog hem landskampen med 5-4 efter seger i ett avgörande match-tiebreak i den allra sista matchen. Padellandskampen avgjordes över en match där det svenska paret Douglas Rutger och Leo Hylander ställdes mot Fredrik Ask och Mikael Gergati från Norge. Och det var det norska paret som vann det första setet med 6-2.
sätt. Och här i det andra har de tagit sig fram till matchboll vid ställningen 5-3. Där bestämmer sig. Michael får kliva in direkt. Lite som de börjar matchen. Avslutar de matchen. Extremt aggressivt. Och vi gratulerar Norge till vinst i landskampen. I squash ställdes några av de topprankade juniorerna från Norge och Sverige mot varandra i en kamp över 18 matcher. Och publiken bjöds på riktigt bra och underhållande spel, inte minst här i matchen mellan duktige Trym Åsnäs och Mikael Babra, som gick till ett femte avgörande set. 8-10. Kan han hämta upp det? Som att bestiga ett berg åt båda håll. Men där får han chansen. Han sätter den. Matchen till Trym Åsnäs, men det var Sverige som till slut vann den här landskampen med 13-5. Och det betyder att efter 10 tävlingar så är det nu svensk ledning 17-11 i Nations Challenge. Vi är snart tillbaka härifrån Trollhättan med mer häftig action. Och då ska det avgöras om det blir Sverige eller Norge som tar hem årets Nations Challenge. I Nations Challenge mellan Sverige och Norge har vi avverkat 10 av 18 tävlingar och det är ledning 17-11 för Sverige. Men Magnus, innan vi går vidare så ska vi titta till två sporter som i år inte ingick i Nations Challenge. Men det finns även parasporten med på det här programmet. Ja, vi tog in två sporter i år för att liksom testa konceptet och som är bra för arenan som är här. Och det föll väl ut, så det var svenska atleter i år, men ambitionen är att vi tar in det i Nations Challenge nästa år då. Vad är race running som var den ena sporten? Race running är en dansk sport som är på frammarsch där man har en springstol kan man säga, så att personer med olika funktions- eller rörelsevariationer kan vara med och springa kan man säga. Och elektronskytte? Det är ett speciellt sikte på det vapnet, det är luftgevärsskytte. Så att det är en ljusstråle som omvandlas till ljud, så ju närmare mitten du kommer desto högre är tonen i örat då. Och är det så att man även är rörelsehindrad så kan man använda joystick, så att alla kan verkligen vara med där och det är superhäftigt att se faktiskt. Det här slog väl ut, varför är det också viktigt att få med parasporten i det här sammanhanget? Vi tycker det är lite konstigt att de har liksom egna förbund. Jag tycker att de ska vara en naturlig del. Jag skulle inte vilja se Paralympics, utan jag skulle vilja se att de är under samma paraply. Liksom, det är ju otroliga atleter. Så att det är vår ambition att få med fler sporter, för de är väldigt roliga idrottare att jobba med också. Och att integrera parasporten med de här andra tävlingarna. Ja, absolut. Och det kommer vi göra till nästa år. Nu tillbaka till Nations Challenge som faktiskt tjuvstartade redan för 2 veckor sedan i Norge med Oslo Triathlon. Oslo Triathlon är Norges äldsta triathlon och arrangerades för första gången redan 1983. I år så räknades tävlingen även med som en del av Nations Challenge. Distansen är den olympiska, vilket innebär 1500 meter simning, 40 km cykling och 10 km löpning. Och det var norrmannen Morten Hansen som redan under den inledande simningen kopplade ett grepp om det här. Och med en tid på strax över 2 timmar så var han nästan 3 minuter före tvåan Mattias Oppegård. Bästa svensk blev Martin Fredriksson på en fjärde plats. För tredje året kördes Alliansloppet mountainbike. I år med stora delar av den svenska och norska eliten på plats. Cyklisterna kör 2 varv på den 37,5 km långa banan som slingrar sig fram i det vackra fallområdet genom Strömlundsskogarna ut mot Örsjö och tillbaka. Och med en distans på 75 km i tuff terräng så är det här ett av Sveriges mest krävande långlopp både tekniskt och fysiskt.
Och redan på det första varvet så fick vi en tät klunga anförd av Emil Lindgren som tidigare i år vann Cykelvasan. Men med sig upp för backarna i skogen så hade han meriterade norrmannen Emil Håsund Eid och kollegan i Team Serneke Mikael Olsson. Alliansloppet mountainbike är öppet även för motionärer och samlade i år ett stort antal cyklister i olika klasser och distanser. Och det var många som hade det tufft ute i skogarna runt Trollhättan. I elitklassen gick det desto snabbare och det skulle bli norsk seger, för på det andra varvet ryckte Emil Håsund Eid och vann loppet nästan en hel minut före tvåan Emil Lindgren. Trollhättans City Trail är 10,5 km löpning på en tuff bana i cityterräng där löparna bland mycket annat ska ta sig upp för 1040 trappsteg. Och här var det svenske David Nilsson som vann herrklassen. Det blev svensk seger även på damsidan, för Anastasia Denisova från Sävedalens AIK var fullständigt överlägsen och vann 1 minut och 45 sekunder före tvåan Lisa Risby. Bästa norska först på en sjunde plats genom Linn-Sofie Moon. Dalsland Swimrun arrangerades för första gången i fjol i samband med att Dalslands kanal fyllde 150 år. I år var tävlingen tillbaka och ingick nu även i Nations Challenge. I Swimrun handlade det om att springa och simma ett antal sträckor. Ofta tävlar man som här i lag om två personer som aldrig får vara mer än 15 meter ifrån varandra. I Dalsland Swimrun går banan från Hoverud till Bengtfors. En sträcka på 34 kilometer varav cirka 5 kilometer består av simning. Och i damklassen så blev det svensk seger genom Johanna Magnusson och Karin Norinder. Medan det på herrsidan var det norska laget med Arnt Eirik Landa och Jostein Langeland som var först i mål. Och därmed delad pott i grenen i Nations Challenge. I short track kajak kör deltagarna två varv på en cirka 1 kilometer lång varvbana. Under loppet måste de tävlande vid två tillfällen ta sig upp på land, lyfta sin kanot och springa en kort sträcka innan de paddlar vidare. Och på här sidan hade vi ett starkt startfält med många landslagsmeriterade kanotister. Bra start på Karl-Anders Lätsjö, mycket bra start. Vi vet att Daniel Salbo är explosiv. Kommer iväg bra, vi ser honom där. Daniel ser ut att välja högersidan, det betyder att fritt spår för Isak. Daniel kommer upp bra, Karl-Anders Lätsjö kommer upp bra, Isak kommer upp okej. Tappar men ändå med. Det är plötsligt en tät klunga på tre personer. Men Daniel Salbu kommer loss lite grann. Kommer loss. Han visar prov på sin explosivitet. Och kan trycka på lite extra när det har som störst avgörande taktiskt. Men i det här läget väljer Daniel att gå på ganska hårt. Men bara precis lagom så att Karl Anders, landslagskompisen, hinner i fatt, kan lägga sig på vågen. Nu är det ett ytterligt prekärt läge för Isak Forsberg. Vi ser att han har 4-5 kanotlängder upp. Han är själv i det här läget mot två norrmän som kan hjälpas åt. Och det är väldigt utmanande. Isak, han gör det han kan idag. Han gör det han kan, men det är ett tufft läge för honom. Det är väldigt svårt att göra någonting åt de här två norska landslagskanotisterna. Strax bara 200 meter kvar där. Detta loppet är avgjort till Norges fördel. Och nu ser vi att nu kommer spurten. Nu ska sista kraften spenderas. Och jag kan säga att det är mycket effekt som går nu. Det är mycket, mycket. Det är en imponerande spurt vi ser. Riktigt imponerande. Här är det fullt ös. Daniel Salbu övertygar idag. Mycket snyggt genomfört race. Karl Anders fick ge sig. Jag vet inte om han fick problem med rodret. Han var lite frustrerad där, det såg vi. Isak Forsberg in på en tredje plats.
Idag var norrmännen övermäktiga. Ja, det blev norska segrar även i dam- och juniorklasserna och klar norsk seger i landskampen. Vilket betyder att Norge nu utjämnar i sammandraget av Nations Challenge. Och efter 15 av 18 tävlingar så är det helt jämnt, 21 lika. Ja, Magnus, det är ju otroligt spännande det här. Det är helt lika med bara tre grenar kvar. Precis som man vill ha det. Otroligt roligt. Nu har vi kvar boxning, brottning och fäktning. Fördel Sverige eller Norge? Ja, jag tror lite fördel Norge om jag ska välja, men vi hoppas ju såklart. Mm, vi tar och kastar oss över den här dramatiska upplösningen direkt och vi börjar med fäktning. Och här fick vi se norskan Caroline Piasecki, nordisk mästare och flerfaldig norsk mästare, mot Åsa Linde, flerfaldig svensk mästare och med ett brons från junior-EM på meritlistan. Och det var svenskan Åsa Linde som var knapp favorit i de flestas ögon, men Caroline Piasecki, som är syster till den norske OS-medaljören Bartosz Piasecki, stod upp bra. Ja, snygg, låg kontraattack från Caroline. Det har vi inte sett innan. Fotstöt till och med. Riktigt snyggt. Det känns som att fäktarna har valt att skruva upp tempot nu i andra perioden. De känns lite på varandra. Nu går de in lite mer bestämt. Ja, Åsa gör ett utfall, men Caroline är där direkt med sin snabba konter armsträckning. Ja. Åsa fintar. Oh, snygg flash alltså. Rätt in. Första flashen i denna matchen och den satt ju. Får se om Åsa vågar se på en sån igen. Den var Caroline inte med på. Oh. Dubbelstöt. Nu är det en stöt ifrån vinst för Caroline. Nu får Åsa vara smart för att vända på detta. Caroline, det räcker ju med en dubbelstöt för henne nu. Åsa måste ju sätta tre enkelstötar för att vinna denna matchen. Men vet ni vad? Det är sånt som har hänt förr. Ingenting är omöjligt. Oh, en duckning och vinst till Caroline. Välförtjänt, snygga kontringstötar. Åsas långa attacker gick tyvärr inte hem. Spännande match. Grattis, grattis Norge. Brottningen avgjordes som en herrlandskamp över 8 matcher i olika viktklasser. Och här var det Sverige som dominerade stort. Inte minst i 80-kilosklassen där svenske Algot Kjellman i rött bara behövde 1 minut och 18 sekunder på sig för att avgöra matchen mot norske Viktor Nysven Asak på teknisk överlägsenhet. Det blir teknisk överlägsenhet till Algot Kjellman, Sverige. Och Sverige vann den så viktiga landskampen med klara 7-1. Och som ni ser i Nations Challenge så är det nu helt jämnt 24 lika inför den sista och avgörande sporten, boxning. Och här blev det nästan precis lika jämnt. Svensk ledning 4-3 i matcher när det var dags för vältevikt 69 kilo. Där vi fick se en häftig och underhållande match mellan svenske Ali Amanullah Yusofi i blått och Moa Amsalkir från Norge i rött. Uppenbarligen är det två grabbar som gillar infighting. Man går in och ställer huvudet mitt emot varandra. Och så. Det här kan sluta precis hur som helst, när som helst. Här är det full fart från början. Orkar de om det här i tre ronder så kommer jag vara väldigt imponerad. Fina kroppslaget av Sverige. Hammarby kommer med uppekuts och hookar som tar nästan varje gång. Fick han en tillsägelse för lågt slag.
inte bara rena träffar som räknas, utan det är alltså också det här, vem är det som dominerar matchen? Oj, nu byter de slag med varandra. Det är tätt och intensivt, men Jerke har inte mycket att göra för att det är ren boxning. Det är härligt att se. Fick norrmannen in en fin vänstergrop. Många fina raka slag utav norrmannen där. Åh! Härligt, kommer tillbaka. Med högerkrok. Kroppslag. Här! Oj, han forcerar Ali. Kan han hålla ut? Ja, han tappar greppet. Norrmannen kommer tillbaka istället. Härlig fight. Man hör coacherna med än publiken. Ett bra tecken på jämn match. Där tog matchen slut. Det här ska bli intressant att få höra domslutet. Sverige! Ali Amanulla Yusufi tar hem segern. Och Sverige vinner där med landskampen. Ja, Sverige vinner landskampen och därmed också Nations Challenge. Men efter 2 veckor och 18 olika tävlingar så skilde det till slut bara 3 poäng. Ja, Sverige försvarar segern i Nations Challenge, men det var med minsta möjliga marginal. Superhärligt, precis som det ska vara, det är så vi vill ha det. Vad kommer du framförallt att ta med dig från den här upplagan? Ja, men, att vi har fått lite mod att ta in nya sporter och det visar sig att vi fick en ny publik och superintressanta tävlingar och härliga atleter. Jätteroligt. Det är väldigt härligt också att se den här rivaliteten som blir under de här landskamperna. Ja, men den får vi gratis. Sverige-Norge, va? Det har alltid varit det. Storebror, lillebror, utan att säga vem som är vem, så är det jättehärligt. Jag tror det taggar atleterna lite extra faktiskt. Känslan var också att det var väldigt jämnt i många tävlingar. Ja, men jag tror att Norge har taggat till lite. Förra året vann Sverige ganska lätt, men nu vill man komma hit och visa något annat. Men nådde inte riktigt annat fram, men ska Sverige ta en tredje så tror man får växla upp lite grann. Och räkna med att Norge kommer att vara revanschsuget nästa år, för då är väl Nations Challenge tillbaka, va? Absolut, vet du. Härligt, härligt. Och med det så tackar vi för oss härifrån Trollhättan och konstaterar alltså att Sverige vinner Nations Challenge 2019.